det är min laddningsskärm. Det är fantastiskt. Jag kanske borde skriva en nyhet om det att vi streamar. Kanske kan. Vi kollar så det funkar först, men vet fan aldrig. Det här spelet. Twitch. Jo då, det ser bra ut. Ja, nu fick jag loket reklam över hela streamen, men den var där innan. Entering contaminated zone. Ja, du, nu är du ju inne i, ja, visst. Inne i spelet. Men... ja, där är jag. Ja, då ska vi bara skriva en snabb nyhet. Jag har gjort. Jag kör 720p60, får vi se hur det funkar. Oj, det är ju inte ens 4K. Nej, det är faktiskt jävligt långt från 4K. The Division! Doopy doopy doo doo. Säger att jag blir skjuten om jag går ut. Tom Clancy's The Division. Och så måste man alltid tvätta den jävla iframe-koden för att den är kass. Just det. Jag har en röd jacka på mig också. Ja, target. Och så kan man inte lägga till spelet förrän man har sparat artikeln för att det är logiskt. Och så lägga till spelet och så måste man spara igen och så ska vi hitta en division build som vi kan ha. Där. Som magi. Ja visst. Fast annorlunda. Ja, det är fan långt från Black Magic. Det är faktiskt tre som kollar på våran stream, fast det är typ jag och... ja. Ja, och jag. Och du. Och någon stackare till då. Hoppas han har betalat för att prenumerera för oss. Ja. Man hör dig sitta där och göra nyhet live. Visst. Det är bonus. Men jag vill inte ha en division beta bild. Oh, men det är faktiskt ett helt annat spel. Är beta. Ange url bla bla. Du ska det. Ba-ba-ba. Nu är nyheten publicerad också. Är det så? Jag bara antar att ljudet fungerar på Twitch. Vi litar på det. Ja, men jag hörde dig prata i alla fall. Ja, men då så. Jag hörde mig själv prata. Ja, vi tror på det. Det kanske vi ska dubbelkolla. Kanske ska göra det. Ja, men jag hör mig själv prata. Men då så. Ska vi pausa? Ja, det är fyra stycken som tittar. Oj. Hej, hej. Det går framåt. Succé-streamen. Bjuder du in mig till någon form av... Ja, jag måste bara hacka Facebook först. Klubb höll jag på att kalla det, men det är det inte. Hacka Facebook. Så. Det är så bra att man måste hacka Facebook varje gång för att kunna publicera något. Jep. Framtidens lösning på alla problem. In och titta. Push. Så då. Kolla. Jaha, då ska vi se. Vadå inte rädda Manhattan som level 20? Det är klart man kan. Sitt ner i bussen. Nej. Skriv invite group. Thank you. Active echo beacon detect. Blev jag transteleporterad till någon annanstans? Okej, okay. Jag också. Det här blir intressant. Undrar om vi teleporterar om varandra nu. Det var ganska spännande på sitt sätt.
Ja, den här instansieringen är lite... Den är... Okej, okay, jag är i ett safehouse. Group has been disbanded. Nej, prova en gång till. Jaha. Den disbandade gruppen. Ja, men vad bra. Prova att bjuda in mig igen då. Okej. Okay. Finns inga buggar. Finns inga buggar. Prova igen. Så. Ja, jag såg till. Ja, bra. För nu teleporterar jag till dig. Ah, du har in-game voice-grejen på också. Stäng av den. Ja, jag hör dig dubbelt. Ja. Disable, yes. Nu är det så. Ah! Där står det. Där är det. Ja, vilken fin mössa du har. Skit warpaint. Jag säger det. Jag ser ut som jag är överkörd av en cykel. Rakt ur ansiktet. Det såg jättefint ut i den här karaktärsgörarmojängen. Nu så brister, kan man säga. Ja, och det med tvål i ansiktet, det finns inte. Nej, eller möjlighet att ta sig glasögonen på till exempel natten. Vi har likadana snygga glasögon också. Oh, ja, för det fanns exakt två par att välja på, typ. Ja, och man kan ta av dem. Hur tänkte man då, liksom? Jag vet inte. Oh, en civilian in need. Ja. Oj, han pratar. Oklart. Simple jeans. Fick du det? Ja, jag fick simple jeans. Ja, lyxigt. Jaha. Okej, men, du får välja mission för att det är du som dels recenserar och dels inte har kört lika många som jag. Ja, men jag kan inte välja de missionerna som du har gjort. Jo, du ska kunna välja vilket som helst. Reset mission står det bara då. Va? Det är jättekonstigt. Jag har de tre övriga missionerna på kartan. Ja. De kan jag välja. Det är väl de som du inte har gjort säkert? Jo, jag har gjort dem. Alla tre? Du hade väl två eller tre kvar? De jag har kvar av story missions är Grand Central Station, Queens Tunnel Camp och Russian Consulate. Ja, men det är de tre som inte... De är liksom... På de två som jag hade innan vi blev en grupp. Där måste jag resetta missionen. Fast det ska vara konstigt. Vi borde kunna köra. Alltså, om du väljer ett som du inte har kört så ska den bara... Ska vara du som bestämmer, så att säga. Ja. Alltså, jag kan ju resetta, men jag vet inte hur det påverkar dig. Ja, strunt samma. Kör. Okej, reset. Om jag tar fast travel till närmsta safe house, hur börjar du med då? Jag får möjlighet att följa med efter dig sen. Ja. Vilket åkte du till förresten? Madison. Jag kan fast travel dit också. Kör bara reset, säger hon i chatten. Tack. Borde det. Ja, det är det gjort. Det är för sent. It is done. Game over, man! Game over! Fast ja, tjej, vi skulle ju kunna köra någon av de två som du inte har kört. Fast båda de är jättehög level, så att det är lite issues för dig kanske. Men om vi kör matchmaking och får in två stycken som är högre level, borde ju sant. Funka. Nej, det spelar ingen roll. Det spelar ingen roll för mig. Kör någon som du vill. Jag vill också se. Jag vill att du ska vara glad. Ja, men jag är glad. Ja. Den kommer säkert bumpa upp de här fienderna ändå, så att det blir... Ja, du ligger ju precis på den läven som det står på det här uppdraget. Det är ju lovande. Var ska vi då? Hit. Jo, oh, men det här. Run, Forest, run. Vad tog du vägen? Jag följde GPSen. Ja. Gjorde inte du det? Jo, fast jag fick ett annat GPS. Trevligt. Ah, här är det trubbel också. Jag råkade dö. Nej. Var då? Jag sprang rakt in i fyra gubbar. Okej. Nu måste jag gå och hemdöda dem. Var är de någonstans? Här är de. Ja. Koncentrerad. Jag är bra på videospel. Med gaming. Mm-hmm.
Men det här rogue-systemet känns lite halvprat. Va? Ja, det funkar inte riktigt som det ska, som jag förstått det. Jag hoppas inte det i alla fall. Oj. Det var ju problem redan i beta. Jo, men det verkar vara ungefär samma problem fortfarande. Hade du inte dödat alla? Ah. Oj, förlåt. Men gud vad många de var. Vad har du för talents? Just nu så har jag en healing chauffräs och sen den scanner-grejen, vad de nu heter. Ja. Ja, jag har healing... Nej, jag har faktiskt en turret nu, kommer jag på. Ja, ja, men köper du. Ja. Vi provar. Jag har healing och turret. Jag har healing med revive, damage buff och scan. Scannen är ju bra. Ja. Skulle vi hitta Tens? Jo, men skulle vi. Ja. Eller? Jo. GPSen säger rakt fram. Ja, det gör den faktiskt. 11 meter. Fast den räknar upp min GPS, det tycker jag är lite spännande. Min GPS har stannat. Men vi ska till vänster här säkert, va? Eller? Ja. Oh, här! Vi kan, så. Teleporta till missionen. Va? Jag fick inte du en sån? Det fick jag. Här. Nej. Du bara försvann och sen dök du framför mig igen. Aha. Då, chatten har en poäng där, Kalle. Man kan ju faktiskt se ner lite höger vad man, den andra har för... man kan ju se ner lite höger vad den andra har för abilities. Chatten påpekar. Ja, just det kan man ju. Ja, det är smart. Jaha. Mm. Vad fan är ingången? Här borta. This is about taking the Rikers out at the knees. There's no one who can replace Lorraine Barry. She's the one who organized the escape to Manhattan. They're holding three of my people. If you can get them out before blowing the lid off. Oops, cannot. All right. Get them out first. We're going in on your heels. You'll break into here. Så där. Combat roll. Det är det viktigaste. Combat rolls. Ja, mer combat rolls. Ja, ska vi rädda dem här då? Rädda! Infiltrate the building. Ba-ba-ba. Infiltrate, vi går in med guns blazing för guds skull. Ja. De här var level 20, ja, just det. Ja. Men det borde gå bra. Baby, tills det kommer. Nu matchmakar vi inte, vi bara körde på. Det är lite vågat. Men hur funkar det? Måste ändå, alltså, man ska ju kunna köra dem helt själv. Ja, ja. Jag antar att den scalar. Och du, jag får med att det finns en dörr här nere. Jag tänker efter. Med stuff i. Kolla här. Mm. Kolla. Välkommen. Kolla. Nakna kroppar. Jag har redan tagit den här lådan, men jag tänkte att du kanske vill ha den. Kolla. Blue item. Åh, vis. Så, då provar vi igen. Det är lite scary med de här skyltdockorna. Mm. Jag kan snipa honom i huvudet. Han dog inte. Men sen gjorde han det. Nej, det var ju dumt. Två snabbskott i huvudet behöver de. Rimligt. Tänk ut. Får du ihjäl dem? Ja, bra. Det kommer fler här inne. Kommer det flera fiender? Det gör det. Ovanligt. Speciellt i det här spelet. Ja men gud, det är ännu fler alltså. Oj, det var en dålig granat.
Boom, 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 boom. Nej, nu var vi där igen. Var det alla? Tror jag. Ja, det är tyst nu så det borde vara alla. Ska vi hjälpa den här stackaren här? Titta vad ledsen han är. Bra. Jag lootar istället. Jag gör det. Jag räddar honom. Ja, vad glad han blev. Verkligen. Upp i trapporna! Run, Forest. Doopy doopy doody doody. Är det något här inne? Ryggsäck. Världens mest ointressant objekt, tror jag. Ryggsäckarna, generellt. Medkit! Jaha. Ja, nej men... Visst vågat. Undrar om jag såg den här sist. En bra fest helt enkelt. Ja, det ser ut som en bra fest. De är lite otrevliga de här Riker-människorna. Ja. Snällt att du lämnar lite ammunition fram i alla fall. Ja, det är väldigt vänligt tycker jag. Du åker hiss. Ja! Det här är ju en seamless experience. Ja. Hissar är inte alls dåliga laddskärmar. Det är bara en lögn. Ja, verkligen. Det är inte så att de fadar till svart och sen fadar tillbaka igen. Det har aldrig hänt. Agent, the hostage is being held on the roof. You need to clear it out. Jaha, nej. Hallå, eller? Nej. Aj. Ah. Combat roll! Oh, jag missade min combat roll. Jag också. Det gjorde jätteont. Jag dog till och med. Är det så? Det var ju onödigt så här i efterhand. Ja. Ja, ah, höger. Fel vapen. Bra att båda tog med sniper. Ja, på en meters håll typ. Står och fjuttar runt massa. Han gömmer sig här. Titt ut. Åh ja. Han dog i alla fall. Är det en sniper som gömmer sig här uppe? Ja, det är det. Hurra! X-series framryckning! Pressed. Titt ut. Ja, du råkar ju döda. Lite bara. Jag vill ju försöka göra snygga liksom. Ja, nu är jag nere på 30 fps. Det är ju fantastiskt. Varför gör du så här? Vad gör du? Och där, men det är den här röken här. Den är döden. Av någon anledning. Jag måste sänka lite. Graf. Men varför har du så låg fps nu plötsligt? Saker det här spelet gör liksom. Ja. Ibland så händer det. Så det tänker bli bättre på det. Var inte meningen. Och drack jag vatten av misstag. Men det är ju gott. Antar jag. Jag kan också snipera. Det är bara det. Så. Han ramlar ner lite snyggt. Är det en till som är ledsen? Ja, jag ska prata med honom. Nej. Låt mig gissa. Det kommer folk. Det är inte helt omöjligt att göra. Lighthouse. This is Ramos. I've linked up with Division. I'm wounded. But I can fight. Negative, Ramos. We've got this. Find a secure position and hunker down. And that's an order, sir.
Sergeant? Yes, sir. Warning. Incoming hostiles detected. Undrar var de kommer ifrån idag då? Ja, oh, där. Jag står på ett jättedåligt ställe, insåg jag. På en låda, liksom. Tyndes på hela... Upps. Ja, men gud, nu dog jag. Ja, det var inte bra. Jag langar över en låda till dig. Gör så, tackar. Det var ju en riktig namngiven fiende, så det gick inte bra där. Sparkade sönder min fina turret. Glad we reached him in time. Thanks for that. My people are getting in a position to breach the hull. Agent, you're gonna want to unlock the maintenance access. Har du någon rolig loot här nere? Show a security control room down in the basement. Det lider lite samma, precis samma problem som alla andra lootspel, att man, åh, kolla, wow, en lila grej. Och sen fem minuter senare, åh, det här var en grön grej. Som är bättre än den lila grejen. Jag vet. Jaha. Nu ska vi åka hiss igen, som inte är en laddskärm. Nej. Bling! Vi får massa tips i chatten här om att man ska dricka soda och sådär. Jag har faktiskt knappt använt de grejerna, så att jag borde kanske bli bättre på alltså, det. Alltså, jag har ju bara gett dem till folk för att få skinny jeans. Det är soda alltså. Ah, mindre skol... Cooldown reduction, nu ska vi se. Jaha, är det buffar alltså? Ja. Energy bar. Canned food. Pouches. Consumables. Ja. Och, nu var det en misstag. Det var ju... Hur äter man den då? Du viftar runt med musen som en stolle samtidigt som du håller inne B eller vad det är. Det är ju väldigt oprecis system. Jag kanske det är dåligt. Det är ju medkit. Men om du håller inne. Går upp ett wheel. Om du håller inne, okej. Okay. Okej. Han får en välkomstgranat. Ja. Det där kom också osynligt vatten. Ja. Det var ingen flaska. Det är inte varje dag. Nämen! Mer hostiles idag igen. Oj, det var en... Oj, jag tror det är mitt vapen, så hade jag inte. Warning. Incoming hostiles detected. Aj, kommer troll. Oj, in i ett piano. Nej men, jag kommer att trolla mig själv in i ett piano och sen dog jag. Då får du värma mig sen när du har dödat dem. Du ska bara slänga en... Fast jag är helt död. Jaha. För att Leffe kommer och körde upp en shotgun i näsan på mig. Ja, då kanske jag måste inte dö jag då. Ja, en taktisk reträtt. Kom och drog! Nej, typiskt. Oops. Oops. Ja, det var ju pinsamt. Varför stod han så nära handmynning? Jag vet inte. Men han fortsatte dessutom skjuta på mig när jag var nere, vilket jag så här efterhand tycker var otrevligt. Osportsligt. Ja, verkligen. Såg du det höger när? En hel hög med yxade människor. Det är ganska obehagligt faktiskt nu när du säger det. Jag måste ta en bild på. Jaja. Helt rimligt. Normalt. Jaja. Det finns en väska här inne. Med ett medkit i. Toodaloo!
Nej men. You'll never get me. Nej. Kan ju du tro då. Kom från höger den här gången. Nej, blått. Nej, det är lugnt. Oj, det brinner. Oj, oj. Oops, nej igen. Ja, det gick bra. Är du nere? Nej. Jag vet inte vad jag håller på med. Jag langar över den. Nej. Jag skulle... Vad gör du egentligen? Ah! Det är du som kastar granater på mig. Ja. Han skulle langa över en healing-grej, men... Oops. Det blev en granat. Jag vet inte vem det är som gör så fruktansvärt mycket skada på mig. Titta ut. Commodore! Var det alla? Jag tror det. Jesus. Oj, nu. Åh, oh, vi har fått en kompis. Va? Var kom han nu då? Det gick han nu igen. Det var någon på min lista, tror jag. Jaha. Jumo. Jumo alltså. Men kan han bara hoppa in sådär? Alltså ja, om det, eftersom du har Friends Only-grupp säkert. Kapitalförstöring. Viktigt. Ah, en lampa som man kunde skjuta sönder. Det är inte... Alla andra lappen brukar ju bara gå igång igen. Sånär. Ah, har du fixat det? Oops. De med Mind if I återstockar. Är det bossfight nu? Nej, inte riktigt än va? Ah. Jag har inte fått någon no respawn skylt. Jo, det kommer. Nu kommer den. Ja, det gjorde jätteont. Stod du? Nej, jag fick bara jätteont. Ja, nej, det är ju, jag håller med. Det kändes. Granat. Oops. Har du rätt i? En till. Mycket combat trolls blir det. Jaha, nej, det här var ju mycket sämre än väntat, måste jag säga. Jag försöker ta ut de där snipergubbarna längst bort nu. Granat. Och det är alla sniper. Nej. Nej. De här är nere är envisa. Flankera! Någonting som är väldigt värdelösa är JTF-soldaterna. De gör inte mycket nytta alltså. Ja, det är...
Kolla, jag kryper här. Är du död? Jag är död. Ja. Hoppa, bra. Oj. Förlåt. Vad ska jag resta dig och sköta dig? Hur känner du för det? Ja, det är snällt. Det är fan conflicting method just där alltså. Varför gör man så här nere? Han lyckades kasta upp en granat jättekort. Det är ju inte sant. Jag ger 16 000 i skada varje gång jag skjuter honom i huvudet. Vilket vid det här laget börjar bli väldigt många gånger. Han kunde, kommer upp. Han kunde inte bara tänka sig att dö. Tack. Det är någon kvar, kasta granat. Det är ju hon... Hyperboss-människan va? Och lite andra random dudes också. Så mycket rött på min skärm just nu. Det går ingen av. Aj! Nej, det där gick kalasbra. Jesus. Jag kommer att tråda härifrån. Jag ser ingenting. Något buggar ju ur här alltså. Are you kidding me? Är det här en effekt eller är det en, av någon granat eller något? Nej, nu så. Ja, det är inga granat överallt. Jag ser inte fienden som skjuter dem. Jo, där borta. Men det är lugnt. GTF-soldaterna dödar den om ungefär 40 minuter. Ja, GTF-soldaterna dödar den om 40 minuter. Ja. Jag fattar inte, jag hör inte vad du säger. Så tänker ni. Det är exakt jag som mumlar. Jag är på vägen egentligen. Där borta. That was awesome. Ja, det känns som en rimlig kommentar just nu. Så jag kommer att sluta ammo i den här där. Alltså det är egentligen utdrag att man har slut på ammo. Hon kommer upp hit nu, vilket är något hon inköp, så akta dig. Ja, det är någon left här nere också. Han skulle kunna... Så. Har vi någon kvar? Ja. Hej. Men. Nej men seriöst. Då. Var är ditt nästa story mission i ordningen så att säga? Gick ju bra. Level 18 också. Oj. Jo, man tackar. Nu händer det. Visst. Jaha. Går vi därifrån nu? Det verkar inte bättre. Man kan väl fast travela med va? Om vi skulle vilja. Ja, oh, vi drar till safe. Jag måste dumpa en sån här stuff. Vilken åker du till? Mitt närmsta är Madison Stand. Madison Stand? Madison Stand. Nej, fick inte. Fick du fast travela dit? Nej, det fick jag inte. Nej, då måste vi gå ut alltså. Ja, vi är säkert innanför Mission Zone eller något för fan. Ja, här är de, GTF-soldaterna, framtiden. Hjälper till... Nej, där fick vi inte gå. Jaha.
Men vadå, måste vi gå ut hela vägen alltså? Vilken mobbing. Jag är kränkt. Ja, verkligen. Nej, där är vi. Är vi ju här? Det måste jag, alltså, det brukar ju finnas något drep någonstans man bara ja. Kan. Nu måste man leta upp rätt väg själv. Jag är verkligen kränkt, sa han nu. Nu så. Hittar du ut eller? Ja. Jag fick ett rep. Men jag följer som ett djur. Jag är ute. Jaha. Här står Leif. Han han blir räddad. Du kan ut och ställa sig utanför. Sen så står han här. Kela lite. Nej. Ja, det är ju rimligt. Nej, jag hittar min garderob. Vad fan. Ge mig drep. Man kan alltså plocka bort jackan. Nu ska jag läsa igen. Ja, just det. They killed Alex eller någon som säger. Alla heter typ Alex i det här spelet. Come on, bro! Snyggt. Ska du ut in och säga five smells on stands? Ja, jag måste dumpa stuff. Men skulle du kunna blubba bort det där borta? Mitt mellan, mitt i de sista uppdragen där. Ta något, du sätter en waypoint jag är på. Come on, troll! Nu fick inte jag din waypoint, så kan inte jag få den när vi är i grupp. Jag tycker det. Okej, okay, samma. Vilken hade du då? Vad heter det? The Grindhouse. Vad fan är det där då? Var lite människa framme. Där. Ja, de ser nöjda ut. Nej, ja, jag sköt lite på dem så det gick över. We rule this city now, skrek han. Ja, övergående. Ja, det gick över. Nej. Ja, det var lite folk till jag dog. Vänster. Ja, de hade högre level. Det gick så där. Jag dog faktiskt. Ja, jag hade också lite problem där faktiskt. Ja, det är pinsamt. Här står vi. Här står vi. Och tåntar dem och bara förelämpar dem så kommer deras polare. Ja, men fördelen är att man kan ju spåna det på safehouset. Det var det som är meningen egentligen. Alltså jag spånade på, ja just det var det ändå rätt i. Det var så vi tänkte hela tiden. Ja, absolut. Spånar vi på samma safehouse nu? Ja, det vet jag för inte. Nej, det gjorde vi inte. Du spånar på ett annat, du spånar på Madison Stand. Jag spånar på South på. Ja, men då kanske jag kan fast-travla till dig då. Ja, men det kan du göra. Så kan du upptäcka det här om du inte har gjort det. En boxningsring här inne. Vad fan, det ska man ju kunna göra genom grupp med. Jo, om du klickar på mig så ska du kunna, det är typ... Fast travel to player. Exakt. Yay! Ja, vapen som är bättre än de jag har. Siduppdrag? Några, inte tillräckligt många egentligen. Jag har bara leverat upp. Ja, jag har kört main missions med några andra. Jaha, vad är Nisse som man ska prata med då? Jag vet inte, bra fråga. Var är han? Där. Här borta. Jag borde fippla med mina... Men, vad fan, va? Men för så här var det förut också, då kunde jag inte prata med Safehouse-nissen när jag var i en grupp. Är det bara för jag har pratat med honom någon annan gång? Jag vet inte. Vad säger du då? Det känns ju också lite märkligt. Det gör ju det. Måste jag liksom kuta hit själv bara för att låsa upp. Weapons. Ingenting som var bättre. Eller? Junk! Har du lyckats lista ut hur
man får vapen att lägga sig där man vill. I ordning? Ja. Alltså då sorterar jag ju på där du har satt. Vad skulle vi kolla på? Alltså jag har ju ett på ettan och ett på tvåan. Ja, just det. Men där kan du bara, om du bara väljer position 1 och väljer där du vill ha det, så kommer de byta plats om du vill byta plats på ettan och tvåan. Ja, det är så man gör såklart. Switchar de bara. Självhöger. Du fixar det genom att gå ut och in ur safehouset. Säger det. Säger någon här. Men det kan ju också vara som sagt att jag redan har pratat med honom för länge sedan. Jo, det har ju du låst upp där sen förut. Men varför måste jag gå ut och in ur safehouset för att... Ja, det kanske är så. Ja, just det. För du kanske inte ens har upptäckt det här safehouset enligt spelet. Eftersom... Men om jag nu står i safehouset får det rimligtvis... Ja, nu ska det inte vara sånt. Jo, faktiskt. Tänkte jag. Ja, nu ska jag bara springa ut och in så jag kan upptäcka det. Ja, jag chillar här så länge. Kolla lite, pratar med Kindzadza 127. Han har fan snygga briller. Uff. Han ser inte ut som han är överkörd eller som jag gör. Min sån här tattoo är fashion statement. Ah, men gud vad det ser ut alltså. Herregud. Now entering a safe area. Välkommen. Nej, men jag får inte prata med honom. Nej. Får du titta på tavlan då? Var är den? Alltså, det brukar ju vara att man måste trycka på någon så här keypad, eller hur? Ja, just det. Det är ju du som är group leader, så det borde anpassas efter vad du har gjort och inte gjort. Men det verkar den kanske inte göra. Eller är du group leader? Ja, det ska jag vara. Ja, du har din lilla krona där och allting. Min lilla krona? Ja, det är det. Jättefint. Och den säger den av... Jag måste säga den alltid. Ja, men dörren till den här keypaden öppen. Den brukar man trycka på för att komma in första gången. Men jag är i instansen liksom. Jag får inte kolla på kartan. Det är ju så jävla orimligt. Ja, nej, men du, om vi gör så här, vi skiter i det här. Det är fastsatt så. Så allt man gör i grupp delas med alla gruppen. Jo, men vi har ju inte upptäckt det här i grupp. Jag upptäckte det i en tidigare session. Och då borde det ju... Annars är det ju lite trasigt. Ja, att jag inte bara kan här upptäcka skiten liksom. Vi drar till safehouse. Ingen av oss har varit i. Ja, men då funkar det ju säkert. Men... Ja, bara för skojs skull. The Grindhouse kan vi dra till. 500 meter bort. Ja, fick du den här waypointen jag satte nu också? Jag vet inte, jag ska... Så jag får ur lite skit i min inventory. Oj. Man inte göra combat rolls här inne? Nej. Vilken rimlig ökning av... Jag går från 31 i armor på mitt holster till 126. Oof. Jag har en SMG som är bättre än min ACR, men jag vill ha min ACR. För den har en range, då är inte SMG. Jaha. Här är vi. Så då. Du. Undrar om jag ska byta någon ability. Så jag gillar min lilla turret, den är mysig ändå. Ja, den är kul. Vi kan bara spela själv. Ja. Ja, vart tog du vägen? Ja, nu har jag fått en waypoint till Grindhouse. Okej, så att jag kan... Det är ju lite, det är du som ska sätta waypoints, du är ju group leader. Eller är du inte det fast du är det? Oklart. Jag vet inte. Du kanske, i och med att du är högre level, så you outrank me. Nu fick jag ett annat... Ja, vi ska trigger Mike. Ska vi göra dem eller ska vi skita i det? Trigger Mike. Ja, vi kan ha igenom honom då. Står här då. Var är hon då? Här borta. Trigger Mike. Åh, där var de. Ja.
Att jag såg lite dåligt här. Oops. Aj. Var det bra? Jo då, men det gjorde ont. Tackar. Men åh, dålig ställe att ladda om på. Nej. Men jag hade ju din sån där här. Jag borde bli autoressad av den. Ja. Åh, mysigt. Ah, den killen är jättenära. Den kan vi ha igen. Han är nästan död. En kille blir oss precis. Okej, okay, det var en. Det ska ju vara två. Var är den andra då? Mm. Second lieutenant. Här någonstans va? Dum-dum-dum-dum. Rimligt. Ja, här hänger de och hänger. Ja. Han har blivit släpad bakom en sedan. Ja. Inte bara vilken bil som helst, utan en jävla sedan. Ja, här är jag. Jag slänger en turret på dem bara för att så att säga komma igång. Det gick ju sådär. De hade ihjäl min turret väldigt omgående. Mig, ja, jo. Ah, combat roll. In okay, case of emergency, combat roll. Det här var ett jättedumt ställe att stå på. Det här med att man inte kan ladda om medan man combat rollar med. Det måste ju vara liksom... Ja, jäklar, realism kommer att förstöra. Ja, det kan man väl tycka. Jo, men bakom den här bilen och han... Trigger Mike, second lieutenant, verkar inte alls till komma. Han kastar en granat på dig nu. Ja, kom att rolla därifrån. Like a boss. Problemlöst. Alltså, relevant. Alltså, här. Så. Kommer troll. Varför jävla dålig? Det är 300 gånger jobbigare än vad själva... Hälsan. Hälsan är. Ja, faktiskt. Ja, ah, kommer folk här från dörren nu. Ja, men. Det är ju nej, Trigger Mike himself. Det är alltså honom vi väntade på. Ja. Det är ingen som berättar. Jag väntade på att dö. Gjorde du det? Creeper bort. För jag gjorde en combat roll in i en staket så länge. Ah, nu blir jag skjuten prick. Nej, jag också. Fan. Det var väl Lone? Ja, det var det faktiskt. An agent on your team requires aid immediately. Du skulle hjälpa mig. Ja, jo, jag var på väg och skulle göra det. Men sen dog jag. Nu sköt de ihjäl mig när jag är nere. Då hållde jag för att ge upp. Det finns en checkpoint där uppe som vi kan... Då gör vi den. De är ju så snälla att vänta på oss tills vi kommer att döda dem. Jaha, det är bara Trigger Mike kvar. Då ja. Så. Kill Trigger Mike! Ta skydd inget att jobba med. Nej. Nej. Men jag tror jag ska börja med det. Det är ju bra alltså, om man väl tar skydd och växelvis och allt sånt där. Ja, visst. Det är inte lika roligt. Så hade jag fel vapen. Alltså. Jag slänger en grej på dig. Tack så bra. Jag tror det är gamle Mike som skjuter på mig. Han är obehaglig. Han är jättearg. Han kommer nära. Titta ut. Trigger Mike. Titta fram då. Då missar jag. Min turret eldar på honom, jag vet inte om det. De är rätt effektiva de där flamer turretsarna faktiskt. No.
Titta ut. Titta ut. Kommer tro. Snyggt. Nej. Ja, fick ett holster som var en arm bättre än det som jag hade innan. Åh. Ja. Det känns som att det borde ligga någon loot i den där dörren där borta. Nej, ja. Där Trigger Mice och hans polers kom ut. Han borde ha sin stash här inne. Han odlar weed där inne typ. Mm. Ja, det gjorde han. Faktiskt. Okay, agent, listen to me. This is important. Nej, där fick vi inte hoppa igenom. Där fanns en liten låda. Och en låda. En liten låda. Något man kan leka med. Ja, en liten choklad. Choklad. Jag vet inte vad jag gör så. Det var ingenting som var bättre än det som jag inte hade i alla fall. Det var ju tur. Klackar bimliga. Här inne är det verkligen mycket weed. Jaha, nej. Hur fan har man sett ut härifrån då? Var tittar vi in ens här? Snart. Lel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 
Ja, vi skulle till ett safe house. Mm. Sen blev bara du kom att rolla inverterat baklänges. Titta, nu är GTF här, du är allting bra igen. Hi, whatever. Ja, jo, vi räddade precis Manhattan. Ja. Jävla respekt. Nej, woof menar jag. Same. Det är inga katter eller? Sköt du just hunden? Kanske. Jag hörde bara jo, bakom mig. Där såg jag i ögonvrån. Är det GTF också? Allt är bra. Civilian in need. Oh my god. Men bajsa ut någon jacka då? Det blir ingen jävla jacka. Ingen vill veta vad du har för jacka. Ja, jag hör en sån där pipgrej. Vad är det? I Novels hatt. Novels hatt. Jag har bara en ful keps. Det är verkligen jätteful så jag slutat använda det. Fördelen är att den döljer lite av ansiktet. Är det fin där framme eller? Nej. Det är bara slumpmässig comma troll. Ja. Så måste man stänga alla dörrar som går förbi. Det är faktiskt viktigt. Någon kan, kan ju snöa in. Sätter barnen i arbete idag. Sätta bilen. Åh. Det är en new encounter här framme. Okej. Okay. Det här är level 24-26. Det här kan ju bli intressant. Ja. Hur långt hade vi ett safe? Alltså, 200 meter. Det är ganska långt. Hur tänkte vi här? Kanske ska tread egentligen. Ja, vi provar en gång och gillar kan det gå. Threads found. Ser du bara den här fällan in till höger? Va? Han är det på. Ja, där. Ja, var det ja. Och där framme också. Han är det på. Unsecured mercy drop detected. Jaha. Ja, det är kanske det. Det är nog den. Ja. Nej. En kaboom. Åh, kolla här. Sen är de julgranar. Åh, jag vill ha en. Nu failar vi den här encounten för vi sprang därifrån. Jaha. Ja, men får vi inte komma in här än? Har vi gått fel väg? Ja, det kan vi inte bara. Alltså, ja. Var inget. Ibland så. Det kan man göra. Det är inte rätt. Man kan göra så. Men det är ju jättedåliga tips. Jag sänkte min min upplösning faktiskt för att streamen inte skulle. Whoops. 24 alltså. Känner ju spontant att du sprang förbi dem bara. Okay. Ja, men jag försökte gömma mig på andra sidan. Ja, jag är här. Det sitter en sniper i tornet.
Det är någon form av autoturret där som är väldigt obehaglig också. Ja, vad stor den var. Skit i den så länge. Har inte vi vårat safehouse här? Jo, rakt in här. Får vi upptäcka det här tillsammans i symbios nu? Ja, jag testar att öppna i alla fall. Woho! Fick du gå in här? Jajamän, välkommen. Åh, oh, det är en bio. Vilken bra film de har hittat, verkligen. Damn it, I'm gonna die here. But God willing, not yet. 74 år sedan att han är. Jag är skeptisk alltså. Nej. Top of the line good som vet sämre än allting jag hittat hittills. Sådär. Ja, den där uppdaterades när du gjorde den åt mig. Åh. Jag säger, det är liksom massa vapen. Ja, allt var skräp. Nej. Men, inget jag vill ha. AK är för lite bättre än den jag har just nu. Ja, här AK var ganska mysig. Men jag vill ha något. Nej. Ja, men den köper vi. Bye. Buy and equip. Det blir inget. Inget shopping. You watch your back out there. Jag vill ha AK. Den var ju hela 160 DPS bättre. Tips. Shit, det är så snygga. Hey, what are you looking for? Ja, men gud, alltså, jag släpper ingen mod för att bli av med den jävla solglasögonen snart. Vet jag inte vad jag gör. Cutback. Just det. Ja, jag kikar lite medan du... Omega Rifle Suppressor. Handstop FDE. Quick Release Magazine. Ja, jag fick göra något nytt roligt. Nej. Pro Red Dot. Har du inte några skins? Ja, ett. Som jag fick från Uplay står det, tror jag. Ja, ja. Ja. Men ska vi matchmaka på något annat uppdrag då? Det kan vi göra. Vilket är ditt nästa då? Ja, det borde ju vara det som är... Rooftop Com Relay. You need it, I got it. Men sätt det då så... Måste jag resetta det? You can't wait to try that out. Normal. Vadå jackor vi har? Min jacka är röd, den är jättefin. Förstår inte, det är mycket, så mycket gnäll. Den här, kolla på den här filmen, den är jättebra. Ska jag byta jacka bara för det? Jag ska byta jacka. Vad ska man göra? Där. Appearance. Ja. Iconic Division jacka ska jag istället. Ser jävligt ut. Jättesnyggt med det, verkligen. Så ska jag även ha... Nej. Det är inget skor då. Jag har faktiskt moderna vinterskor på mig. De är så bra att de går rakt igenom en cementsäck. Pants. Ja, trendy work pants här. Trendy. Så jävla modryktig nu också. Nej, jag är nöjd i alla fall. Jag kan ha på min keps bara för det. Det ser också ut som dig. Det ser ju lika dumma ut bara två. Gick du ut? Ja. Jag bytte jacka här under tiden, men jag kommer nu. Ja. Vad skjuter vi på? Jag bara testar min AK. Då ska vi... Rooftop Com Relay. Varför är mina kläder glöda? Ja, jag har colorblind på. Förlåt då. Vad är de normalt röda? Under appearance, är dina kläder röda där liksom? Appearance? Ja, alltså själva ikonerna, rutorna. Nej, de är gröna. Ja, mina är väldigt gröna. De ska vara mintfärgade, står det. Hopp. Nej.
Jag kör faktiskt colorblind. Jag har svårt med rödgrönt. Ja. Det är ju ganska många här på kontoret som är lite... Ja. Ja. Defekta. Eller ordet defekta. Du söker. Precis. Weapon party skull. Screw it. Ska vi gå här? Vart är vi på väg förresten? Vart är vi på väg? På spåret. Mm. Vad är det här för park? Jag har ingen aning. Oklart. De skjuter i parken eller vad? Ja, faktiskt. Rakt fram här också. Eller en civilian? Nej, det var det. Lugn. Keep spy! Jesus. Lite farlig. Come on, bro! En i chatten säger att han inte fick bli jaktpilot för han har dåligt färgseende, du vet du. No. Nej. Ja, livet är fullt av besvikelser. Ja. Antar jag. Först blir man jaktpilot, sen dör man. Ja. You're about there. The comms mast you're after is on a roof. Nu kör vi. Big enough that you can't miss it. Keep a lookout for our JTF text too. When you find one, you might find the other. Ja, kolla. Massa fossiles. Oj, förlåt. Oj, de är level 22 där. Det kan ju bli mer intressant än förut. Jag kanske borde ha quick matchat. Ja, det är så här i efterhand. Det har varit en idé. Värd att fundera över. Nej. Ja, det här kan bli lite svårt. Mission på hard mode, ja, jo, men jag tror vi dör då. Nej. En gång till. Var är du någonstans? Jag är lite längre bort. Jag kravlar runt här så länge. Jag kommer till dig snart. Kör du. Ja, gör det. Ja, granat. Ja. Ja, jag lägger mig här bakom den här. Jag lägger den. Tack så. Jag får bara kalla honom det, vet du. Det är en sniper också. Obehaglig. Ja, det är han som gör ont. Är det inte en hon rent tekniskt? Jaha. Jag tror det faktiskt. Så... icke-genus riktigt av mig. Ja. Ja, jag tror alla snipers är hon av Rikers. Vilket... Ja. Ja, jag vet inte hur det gick till, men... Kravspesen. Ja, så här. Kvotering. Det är fan kvotering, det är ju. Ja. Där. Det är bra där. Men... är vi ens... Är det här uppdraget? Ja. Vi ska upp på taket. Jag fick aldrig någon sån här... Fick du någon sån här text för att... Här. Du bara gick rakt in i dem. Nej, men jag tänkte om det fanns någon sån här text för... ja. Det var folk där. Ja, det var det. Men jag tänkte om man skulle matchmaka lite kanske. Ja, det hade ju varit. Det blir spännande nu ifall möta eliterna, säger någon i chatten. Jo, det kan jag säga att. Ja, jo. Men kan vi bara funkar det? Nej. Går man bara ut? Nej, team up with other agents, fine. Vad är det för skillnad på quick matchmake och matchmaking? Ja, du. Vi kör quick. Den har faktiskt funkat ganska bra. Jag står här så länge då, som en... Ja, kan ju komma att trolla lite. Fisk i motvind. Jag ser det. Jävla combat trollande på dig. Oh, gud. Immersion breaking. Nu är det faktiskt dags att vakna till. Jag är så trött. Jag borde inte spela. Gå och lägga dig istället. Varför gör jag det? Alltså,
är det någon i chatten, ni som har koll på stuff, som förstår hur man ska använda det här hjulet utan att bli knäpp? Precisionen är ju crap. Det här granathjulet. Ja, granat och ja, det är hjulet, ja, precis. Är det inte detta som kallas konsolidering? Kanske. Jag kan tänka mig att det är jättelätt att bara dra en spak åt rätt håll, men nu är det ju bang. Ah, nu var det fel granat till exempel. Den vill jag ha, så. Nej, det är uppenbart ingen som använder matchmaking. Det är därför vi står här och väntar. Har du sett bakom oss? Det är jättetragiskt. Att den sitter kvar liksom. Fan, inte det till. Nej, men det är... Ja, när jag har kört matchmaking förut har det gått ganska snabbt. Ja, ah, kan man använda allt ett? Allt två. Ah, okej. Okay. Tack. Tack. Det här behövde jag veta. Nu råkar jag dock slösa lite ammo, men ändå. Okej, okay, vet man vilken som... Ah, men, ah, den är ett, två. Nu förstår jag. Så den är... Vilken ett då? Den, ja, var det här två. Var ju... Okej, okay, ja, men det där... Bara man... Mm. Vad är olika ammos? Vad fan är granaterna på det? Vi får vänta tills streamen kommer i fatt. Så kanske vi får svar på det. Det här var ju intressant. Så allt ett och allt två är specialammo. Ja. Mm. Allt tre? Nej, hände ingenting. Allt tre, fyra, fem är maten. Maten, aha. Jo, keybinds finns för beskådning i settings, men det är fan med fusk. Han läser manualen. Nu ska jag också kolla det här bara för det. Läsa manualen. Här. Kontroll är granaterna. Fragmentation är 1, flashbang 2, EMP3. Aha. Så vidare. Kolla. Ja, livet blev livet lite enklare helt. Faktiskt, det gäller bara att läsa vilka som är vilka. Mm. Komma troll. Jag bara ser i det här frostiga bakom min meny något som rullar runt. Det är helt normalt ut. Fullständigt rimligt. Ja. Nej, men det här söger. Ska vi skita i det här? Ah! Men, hur tänkte du nu? Combat-roller du för nära dem? Jag råkade bara sätta mitt skog. Ja, de blir ju väldigt arga i alla fall. Ja, det är... Oops. De är ju jättearga. Oops. Det gjorde jätteont. Nej. Ligg kvar. Ja. Det är faktiskt en smart grej. Någon har gjort någon overlay någon på Reddit som visar alla keybinds. Tusen många kommer ihåg. Nej, men. Vem är det som skjuter på mig som gör jätteont? De skjuter på mitt sargade kropp också nu. Jätteelakt. Det dog jag precis bredvid dig. Kan inte du rässa mig nu? Jo, det kan du. Jo, jag försöker. Vad hände där? Stöp rakt ner i marken framför mig. Jag vet inte vad som hände med min fot, men det såg väldigt konstigt ut. Tackar. Det är snipern, va, som gör ont, visst är det? Snipern får granat. Snipern är död. Ja, nu är det död han med. Jag sköt bestämt snipern i huvudet med min sniper. Nej, okej. Okay. Det är därför jag skäller mig själv. Jag stod mitt ute på gatan och sköt med sniper. Åh. Kan ju bli ett problem det här. Ja, alltså, jo. Antingen så bara YOLO, eller så tar vi ett annat uppdrag. Men vad spelar du för nissar som kunde lotsa dig genom de här? Blev 30. Jaha. Hjälpte. Men nu blev vi matchmaker med lite folk kanske. Är det så? Det så. Eller så var det bara instansen som fick... Är det så? Fick vi några?
Jag tror det. Eller? Oj, nu tryckte jag på fel knapp. Va? Någonting hände i alla fall. Blev inte du teleporterad? Nej. Blev du inte? Nej. Inte jättemycket. Nej, de är arga fortfarande i alla fall. Ja, det är de och läffar med spaningen. De har alltså är kvar och allting. Oj, aj, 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 aj. Jaha, nej, ska vi bara göra ett allvarligt med försök och se vad fan det går där lite. Jag lovar att inte dö hela tiden. Men... säger jag håller på att dö. Ja. Sniper alltså. Lever du? Ja då. Är du det? Ja då. Var är snipern? Bara borta. Vad har jag valt för vapen egentligen? Tack. Nej. Så fort jag stack fram huvudet så blev jag... Låg du? Ja. Var tog hon någonstans? Där borta. Men gud. Hon fortsatte skjuta på mig medan jag kravlade runt som en... Du. Jag håller på att dö direkt igen. Är envis den där? Jag försöker flankera. Gör det. Så. Löst. Okej. Okay. Precis när jag hade flankerat. Ja, ah, då kommer ju ännu mer folk. Fruktansvärt sniperande i det här spelet. Så. Det var nog de som inte triggade som de skulle förra gången, de som kom nu. Ja, som stod kvar uppe i trappan. Fortfarande matchmaking in progress. Åh, jag fick en ny jacka. Borde... Shelljacket. Ja, precis. Borde ta på mig den för att fira. Ja. Men ja, det blir intressant som sagt när vi möter Elite. Ja, det blir det. Någon i chatten undrar hur det går. Ja. Ja. Vi kom förbi den första i alla fall. Ja, vi har kanske valt en mission som är lite over our heads, men... Jag är ju level 19 nu. Ja, du levlar ju snabbt i alla fall när vi kör de här. Annars kan man inte säga. Är de kvar? Nej. Eller? Ja, jag vet inte. Tror du inte det? Få lite hälsa. Nej, det var faktiskt första gången matchmaking inte... Ja, den verkar ju totalt ha fallit igenom. Ja. Hello! Okej. Där. Vad händer nu? Jag såg det. Hur ska jag kunna rädda dig har du tänkt när du... Hallå, ja? ja... Du är 10 meter bort, säger den. Och det... Jag är typ mellan någon väggar och grejer. Du är väldigt långt ner. Ja... Sorry. I en byggnad som inte existerar. Åh, nej. Det där ser ju en smula... Om vi gör så här då, att du inte... Då borde jag kunna respawna. Ja, precis. Att jag inte... Vad händer nu med mitt spel då? Den kanske blir lättet när... Ja, du, jag vet inte. Nu dog jag också.
Jag är fullt upp med att titta efter dig istället. Alltså, jag är i ett hus som inte finns. Så... ja. Jag vet inte riktigt vad som hände med dig där. Du försvann, kan vi sammanfatta det. Ja, ja. Först halkade jag till midjan genom golvet. Sen, ja. Ja, vi ska börja här i alla fall. Bra, just snällt. Ska du... halkar igen med. Men det är då. Oj, nej. Tror du? Nej, jag fick bara väldigt ont. Chilla lite länge. Men då. Jaha. Det är lugnt. Ja, jag föll inte igenom golvet den gången. Nej, det gjorde du inte, så det är ett steg upp mot förra gången. Ja. Jag får vara glad för det lilla. Ska vi se. Oväntat att det var finare. Kom då. Det är någon som gömmer sig. Det var han. En kvar, va? Kom och tro, lätt trappa! Nej. Två kvar har jag. Kom fram då, fegis. Kom lite några fler nu. Ja, Jag får lite också, jag springer upp igen. Tapp, granat. Jag är faktiskt inte det. Jag bara eldar på dem och skjuter på dem och i allmänhet en väldigt obehaglig medmänniska. Aj, aj, aj. Jag blev blinddöv. Blinddöv? Ja, den sa det. Så! Ja. Finns det någon inställning för det spelet då? Om man är blinddöv? Ja. Jo. Nej. Det är faktiskt inte handikapp, lite om man tänker så. Able gamers. Fuck justice, we want revenge. Vagligt. Vem är det som var härlig en låda? Det var en restock här, såg du den? Ja, jag såg den. Beef fun. Mm. Åt ni på Prime idag? Det gjorde vi. Det var någon form av... lökburgare med ost eller vad det var. Det var sådär faktiskt. Väl då? Åt gårdagens... halva kebabpizza. Åh. Det är ju inte helt fel heller i för sig. Nej, vi hade ju kalas igår så att... man toppade liksom... kakätandet med lite pizza. När man ändå var liksom in the... Compass roll! Jag mår jättedåligt faktiskt, jag helar mig.
En lite där uppe och sen är en nisse där nere. Granat. Granat. Där får ni också en granat. Tänkte ju döda granatnissen faktiskt. Det kändes som en bra idé att göra. Men jätteobehaglig. Granat. Eliten kastar. Ah, oh. An agent is joining your team. Är det någon vi känner? Nej, jag har ingen aning. Saftbude. Välkommen. Ja. Nu satt jag eld på den här snubben också. Nej. Nej. Nu dog jag, Kalle. Va? Jag vet inte hur det gick till riktigt, eller var sköt någon ifrån riktigt vet jag inte, men det... Tackar. Han borde ju dö snart så. Men då, vart tog våran... Jag vet inte. Men man liksom måste gå igenom hela banan. Ja, det... Han får du uppe nu. Är han där uppe? Ja. Hej, hej. Ja, han kommer. Han är min nya bästa vän. Ja, han är level 22, så han kommer ju rädda oss. Verkligen. Jag är redo att bli räddad. Mm, jag klipper in i din bakdel. Oh-oh. Här gick jag fram som en annan. Ett tillbaka med fienden måste döda när vi kan gå vidare. Ja, det var lite oväntat ändå, måste jag säga. En av dem kommer hit är väldigt aggressiv, jag tänkte på det. Snabbare nu när det var 3 som sköt. Ja, det gjorde ju det. Speciellt när jag råkar vara level 22. Alltså, jag kan ju säkert ha bättre vapen med, men det blir liksom inte riktigt av. Erkännas. Ja. Oh, han har en sån där. De är häftiga. Oops, lite för nära. Nu blir jag blindöv igen. Obehagligt. Hatar ni redan nu. Oh, nu är vi en till i vår grupp. Oj. Vad är det som händer? What's going on? Simple slim jeans. Yes. Kent, dagen till ära. Klättrar och klättrar och klättrar. Checkpoint! Ah, det... Fiender! Nämen! Ouch. Dupidup, det är jättemånga fiender till vänster, kör jag. Oj. Väldigt många. Ja. Väldigt arga. Au. Aj, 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 aj. Ja, det är lugnt. Jag blir revivad av din fina låda. Min lilla låda. Låda. Att man kan leka mig. Om vi gör så här då, att vi slänger en liten turret på Leff här. Vad tror du han tycker om det? Han tror att skjuter mig i sanden och vet nej med det.
fel vapen. Han borde ju dö nu tycker jag spontant. Da-da-da-da. Nu är det no response zone. Har du hittat någon? Ja, tack. Precis, så jag letade efter. Det var inte ens du, det var saft och bulle, eller vad det inte? Vi kallar honom saft och bulle från och med nu. Ja, nu ska vi stå här tills han har gjort saker. Jep, och det kommer garanterat komma folk som tycker det är en jättedum idé. Oops. Ja, han lät arg. Men det kanske blir bestämt. Kommer någon snart. Vad förvånad det skulle bli om det här bara gick helt fredligt till. Ja. Speciellt med den här countdownen och baren och alltihopa. Ja, ja, absolut. Saftig bulle. Jo. Saftbulle. Saftbulle är jätteduktig. Jag pratar som honom i chatten så va. Saftbullen. Mm. Vilken överraskning. Oj, många lilas. Wow. Fel vapen här också, märker jag nu. Jag var ju väldigt amatörmässigt. Jag kryper runt till dig och säger hej. Ja, jag lägger en låda här. Okej, både jag och någon mer dog. Jaha, jag låg utanför zonen, tackar. Usa. Där. Då provar vi igen. Nej, nej, nej. Nej, så precis när jag slängde min turret så dog han. Onödigt. Oh, jag fick en ny jacka! Ja! Så han tål ju en del ändå. Står fyra pers och bara smattrar på honom. De kommer att komma här borta nu om jag minns rätt. Eller? Är det en för tidigt? Ja, den kommer där bort. Nej, nej, nej. Mår han här borta egentligen? Han mår bra. Han har ju tagit lite skada till mig. Ja, han har faktiskt någon som fes på honom. Nu ska vi se. Kommer de på den här sidan igen nu, eller funkar det? Ja. Japp, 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 japp. Och på andra sidan kan det vara. Nej! Båda hållen samtidigt! Herregud! Så innovativt! Oh, det är en namngiven. Glas. Glas. Dr. Glas. Don't stop till you're dead. Får vi äga med glas eller vad händer? Han står mest där. Jag är inte den som är där. Nej, kom upp igen. Det gick bra.
Det är ju jävligt dum som går den där fram hit, det ska ju sägas alltså. Ja. Det gick bra. Ja, out of ammo. Det fanns ju en restock där borta. Jo, bra. Nu är vi klara, nu ska vi bara interakta med antennen. Yay. Jag fixar. Tror jag, nej. Olski fixar till den. There are no hostiles in your area, and we're sending a squad to pick you up. You all right? Yeah, I'm okay. Nej, fucking not far from okay. You saved my life. Har du plockat allt loot? Jag har något turkos här borta, det är lite tråkigt, men jag kan gå ändå. Saftbullen springer förbi här. Olski dumpar oss nu. Nej. Jag är besviken i alla fall. Vad hände med Molander? Han skulle komma in och göra vårt liv surt. Ja, han och hans level 14 gubbe. Mm, välkommen. Ja, nu är vi på samma level. Det är vi faktiskt. Ja. Jag är nästan på nästa level. Ja, nu stack han med. Nej. Ja, okej, det blir bara för den här instansen man är kompisar alltså. Så fort man åker ner så bara nej. Nej, man brukar kunna spela vidare. Uh-huh. Jag körde ju flera uppdrag med ett gäng. Jag tror det var en Ubisoft-anställd som var så här jätteengagerad och satt och verkligen så här: ja, men nu tar vi dem! Yeah, woo! Sen var det bara en fanboy. Oops. Nej, men vad obehagligt. Jag delar honom slash henne slash den på mitten. Här har vi lite cleaners. Nej, det var det inte. Jo då. Ja, det är de bästa. De nej, det var Rikers. Jag tyckte han hade sån här mask på sig, men han hade inte. Han var bara ful. Gick bra där? Ja. Vad har du för uppdrag kvar nu då? Då har jag väl typ samma som du. Jag har de tre över så där. Vi ska se. Grand Station. Jag har Grand Station och Queen's Tunnel Camp kvar. Av de översta. Ja, du har gjort Russian Consulate. Ja. Nej, ja, den är längst ner. Nej, den har jag inte gjort. Men jag har gjort den... Nej, det är de två här, precis. Två security. Men de är minimum level 26 och 24, så jag vet inte fan. Ja, det är min matchmaker. Ja, eller så drar vi in i Dark Zone då. Vi skulle kunna köra en liten Dark Zone-repa. Var är vi någonstans egentligen? Eller vill du åka och typ fippla i basen en sväng innan? Du som inte varit där på ett tag. Det känns inte som att det spelar någon större roll. En Dark Zone lite då. Var är vi? Fan. Vi ska... DC-3. Vilken ska vi till då? Antingen... Får vi ens gå in i... Ja, men vi får fan gå in i samma nu. Vi går in här då. Fick du den waypointen också? Nej. Jag går checkpoint E, East 34th Street. East... Den som är in till DC-02 precis från våran sida. Ja. Fick jag 30 FPS. Det är bra. Ja, den verkar hata på det lite. Jag tror jag håller mina... Ja, jag har jättemycket sidouppdrag kvar. Jag har mest kört main story missions. Maybe they don't eat so good either. But that don't mean they can take ours. Especially not if you do something about it. Jag tror jag har hållit ganska stabila 60 på streamen i alla fall. Ja, det är fint. Mm. Det är 63 som kollar, vet du det? Ja. Det är fantastiskt. Gör hej, fan hej! Hej och hjärtligt välkomna! Till denna Division stream presenterad av FZ. Denna Division festival skulle jag vilja kalla det nästan. Ja, ja. Festival. Idag så gör vi den ädla konsten att testa på uppdrag som egentligen är för svåra för oss. Ja, det gick ganska bra ändå. Det gjorde det. Tack vare saft och bulle. Level 24. Tack. Vad är han då? Au.
Oj, vad många de är. Ja. Vad är det här? Jaha, vi hamnar i en side mission. Vad är det här som hände? Jag fattar inte det först. Eller sån här, vad heter det? Encounter. Random encounter! Die, die, die. Jag behöver verkligen en ny sniper alltså. Jag gillar att GTF-arna där inne bara, chill, det är lugnt. Han står där och skjuter bredvid oss, men det är lugnt. Ja, det är lugnt. Han löser det. Ja. Var är han då? Här. Without you, we'd have been dead. Nej. Tror du det, men det kommer hostiles. Hostiles! Hostilerar. Hostel! Jag står jättedumt till, ser jag. Ja, du står verkligen jättedumt. Ja, ja, jag jobbar på det. Jag gör mig bakom med någon form av disk här. Nu är livet bättre igen. Nej! Direkt bara. Är du någonstans i närheten? Är jag ligger bakom, inne bakom någon disk. Jag slänger in en låda till. Jag gör det. Tackar. Jag helar mig allting och sen så dog jag ändå. Trevligt. Men, då får jag inte hoppa över nu så. Nej! Jag fastnar! Nu! Värst för dem att envisa. Ja. Så är det roligt här inne? Nej. Vägg och gömmas bakom. Jättemånga av dem också. Väldigt trevligt alltihopa. Jag går och spränga mig själv med en granat. Och så laddar vi om. Kille kvar, va? Mm. Titta fram då. Mes. Nej, han har inget liv. Men. Alltså, det här var... Lota lite när den springer förbi. Dum. Det var utdraget. Ja. Kommer den en elit också, såklart. Såklart. Nej, han dödade mig. Ursäkta streamen. Jag tackar nös. Det kom en civil som bara svingade rakt in i eldstiden.
är jävligt sunt. Eller de här GTF som bara "That was awesome" är det enda de säger. Man bara jo, nej. Jag är ledsen men nej. Var det alla? Nej. Nej, det var en kille som skulle springa med bussen först. Usa. Ja, det gick ju bra. Slut. 32 000 XP fick vi för den här även. Det var... Ja, det var ganska givmilt till honom. Ja, det var det verkligen. Nej, men hallå? Ja, är det fler? Ja. Var han ifrån? Jag vet inte, men han dödade mig nästan. Var är han? Han hade vit utrustning. Vad är det här? Men... Nej! Nej! Han sköt mig. Ja, ja, mig med. Han sköt mig död. Och våra GTF-gubbar står bara kvar här inne. Vad fan? Ja, han jagar mig med hagelbakare! Jätteotrevlig var han. Dor också nu. Ja, det kommer till kille med hagelbak, men det var ju en annan is här, det var ju inte Riker. Det var ju... Nej, det är ju bara dök upp från ingenstans. Nej, vi klarar ju den där sidequesten så att vi borde ju kunna hoppa till safe house. Hoppa till Grindhouse. Grindhouse. Ja, det var ju inte otippat. Men, lite Darkson då. Se om vi kommer fram den här gången. Fan är utgången här? Men vad det var för nissar som var... Jag vet inte. Rogue Division Agent. Obehagliga var man va? Warning. Now we're exiting the safe area. Fan, hur kom du ändå dit? Jaha, du är under mig för den. Ja, jag vaknade borta vid... Det står Teleport Mission, Group Member Started Mission. Nej, nej, nej. Det var sån här, du vet, random påhitt. Nej, dumhet. Ja. Ja. Jag springer bara som en annan... Är det här fiender? Men vad fan? Ah! Det, vad är det här för folk? Var kommer de ifrån? De har inte sett innan. Och de skjuter jättemycket på mig. Ah. Ja, men du ligger ju död nere på gatan. Ja, det gör jag. Ligg still. Det är de där, kolla här, det är de där vita nissarna. Jag har inte sett dem innan, tror jag. Var kom de ifrån? Ja. Det måste ju vara sån här Rogue Division Agents som man spelar mot. 200 stycken. Vad jobbigt. De ser ut som vanliga soldater. Wow. Nu dog jag igen. Bleeding. Och nu dog jag på riktigt. Jag vet faktiskt inte hur länge vi kör. Har någon som frågar i chatten? Jag har min laptop bredvid här med chatten på. Det är framtidens människa. Är det någon som vet vad de här vita snubbarna är för något och var de kommer ifrån? Jag känner inte igen den factionen. Nej, jag tog direkt igen. Vad är det här? Utan ens titta fram. Men egentligen, alltså... Kan det inte ha varit så att du startade uppdraget där, Queen's Tunnel-spelet, sa jag faktiskt det. Att de tillhör det uppdraget. Ja, det kanske är så. Fast då borde vi ju inte få respawna på ett safe house när vi dör, eller hur? Ja, kanske när vi har... Jag kommer liksom inte fram till dig för att de är lite elaka. Jag står på granaten, ja det gör jag tydligen. För jag blir dödad av en grenadjär, så att jag antar att jag bara har otur och spånar på samma granathög varje gång. Vart är du någonstans nu då? Du dör borta. Jag dog. Jag blöder i alla hål. Okej, jag går åt ett annat håll den här gången och låtsas som att det där aldrig hände. Jag lämnar dig och ditt lik där borta. För vinden. Ja. Full... Och nu har jag typ 20 FPS. Fan, bra. Bra spel. Vad händer med din FPS nu då? Jag vet inte. Jag går runt om den insarna. Jag också. Jag gjorde det nu.
Ja, förlåt. Vi är för få combat rolls. Combat roll. Combat roll! Vad gör hon med skämt? Titta. Hallå? Hey. Someone's a little jumpy. Ja, men, är det din bil? Ja, hallå? Mötte Rikers. Damen? Är det din bil? Vem pratar du med nu? Damen. Med rosa mössa. Var det rosa? Nej. Okej. Okay. Jag får ta en annan. Jag får ta en omväg till för att jag mötte en gata full med 9 personer. Jag är vid någon form av... Är det en stain checkpoint? Ja. Screw that, då. Agent, I detailed one of my people to link up with you. Nu såg att du har tagit av. Nej, det är, jag går förbi sån här stuff du vet och då så bara wa. Men då kanske han kanske skulle teleportera till dig. Jag är snart framme vid den här checkpointen på riktigt nu. Vad fan, här var ju också folk. Varför gör du på detta viset? Du får inte teleporta när du är i combat sen, du vet, så att. Men får att om jag kan teleportera till dig nu då. Gör det. Jag är vid checkpointen. Så. Är det hon med bilen som är antagonisten? Jo, jag tror det är det. Hon är... Hela spelet går ut på att vi ska... hon vill måla sin röda bil blå. Ja, nu är jag... Jag gick in nu för sig. Det kanske jag inte skulle gjort. Lyckades du teleporta till mig innan? Ja, det gjorde du. Jag ser dig. Hallå? Hallå! Ja, där är du. Alltså, skit. Fips. Dina fipsar alltså? Hat. Men ja. Du har väl haft bra fipsar på din dator? Ja, jag hade ju jättebra där. Men, ja. Här kan jag köpa exakt ingenting. Eller använda. Ja, men alltså, det är så konstigt att man alltså, måste vara Dark Zone Rank 30 för att... För att använda de här, ja. Ja. Jo. Thanks for nothing, asshole. Gå och häng ner då. Kan du inte skjuta dig tyvärr. Så. Ska vi grilla? Du bara drog före. Ja, skulle vi inte göra det? Jo, visst. Jag stod där och väntade på dig, sen insåg jag att du redan har gått in. Trista nu att nu är vi i bracket 20-24, så nu är vi längst ner. Det är mycket roligare att vara 19, för då var man högst upp. Men rent teoretiskt, man kan väl gå tillbaks, eller? Nej. Är det väggar emellan? Ja, det är olika instanser. Den instanserna vi hamnar i nu är bracket 20-24. Jaha, jag trodde bara, alltså, då spelar det ingen roll vart man går in någonstans. Jo, det är det, för att det är svårare fiender högre upp, men alla players du möter är i 20-24-bracket. En cleaner. Var bara level 20. Jag försöker träffa hans tank, men... Mm. Jag dör istället, visar det sig. Men vad? Då får du sluta dö. Ja, men jag försökte träffa hans tank. På ett väldigt oprecist sätt. Jättevint så här efterhand. Uppenbart behöver jag en taktik som går ut på att träffa tanken ner. Så ja. Det är alltid väldigt tillfredsställande dock när det väl får. Ja. Men nu är jag nere på 30 FPS. Vad är det här? Ja du. Aha, han tappar sin granat. Kom så kom. Är någon kvar? Ja, jag tror vi fick göra. Fick en blå loot, en Scar L. Mm. Jo, där borta ser du. Ja, där. De var typ utanför bild. Men varför? Jag har en jävligt bra fråga hur mycket OP jag har. 5160 HP har jag. Jag har ingen aning om det är mycket eller lite. Vilka har du? Vart är det någonstans? Inventory-tabben. Oops! Vi väntar med det tills senare. Japp, jag hann dö innan jag hann gå ut ur menyn och hoppa iväg och allting. Jävla döende. Ja, okej. Okay. Jag kommer heldö, tror jag. Ja. Damn. Okej, okay, om du bara håller... Jag snod din loot. Ja, det kan du göra. Gör det. Gör det, spånar. Kommer tillbaka. Ja, jag lämnar in loot.
Ja, nej, jag har verkligen sjukt lite HP. Jag dör väldigt snabbt. Jag måste kanske styra om lite gear så att jag får mer HP. Ja, det dog jag också. Typiskt. Nu kan jag ta tillbaka min loot av dig. Men jag har inte tagit den. Ah, nej, nej, nej! Oh. Nej, jag tappade min simple sling jacket. Ja, det är sant. Jag blir faktiskt one-shotad av mobs på samma level, vilket är ett problem. Jag borde ju vara lite mer dålig där. Håll ut, jag kommer! Varför kan jag lyckas inte välja? Jag hade handen fel. Nej, det är ju helt otroligt vad snabbt jag dör. Nej, det är inte... Nu är det dags att klippa sig. Dupi-dupi-dupi-du. Lever du? Ja. Ja, bra. Okej. Nu blir det väldigt mycket. Det var han. Det var en till, va? Här borta. Hello. Damn. Det känns som att du har bättre vapen än vi har. Aj. Går det bra? Ja. Det är en kille rakt fram där, ser du? Det gör mig slita. Ja, vi har den jävla healthpacken buggat ur. Han dog. Nej, men är de fler? En till. Men jag känner inte. Var alla nu? Nej, jag tror det. Åh, massa kläder. Oj, jag kommer så välklädd efter det här alltså. Jaha, ska vi nu då? Vänta. Du menar 30 FPS? Du, dina 30 FPS, var ska ni gå? Vart är vi egentligen idag, sa hon? Det finns en Division Tech-grej här. Jag vet inte hur det funkar. Har du gjort någon sån grej? Ja, man får väl stuff. Typ här. Jag har inte spelat tillräckligt mycket Dark Zone för den. Någon skjuter ju jäkligt mycket bort till vänster. Ja. Det har inte varit några hämtningar än så länge. Här då. De här är level 20. De borde vi ju kunna säga hej till. Fan kastar jag för granat egentligen, jag kollar inte. Alla är gula med, jo men tjena. Bösa. Klaga. Oh, det där var inte behagligt.
Jag dog där inne. Ja, jag ser det. Jäklar vad snabbt han gjorde skada. Om du kan krypa bak hit så kan jag täcka dig. Cover me. Ja, jag ser din gröna blob här. Kryper in i den. Jag har kanske spelat 18 timmar. Hur länge har du spelat, Kalle? Var någon som frågar i chatten? Ja, det är någonstans där. Nej, den har inte rättat mig innan den tog slut, lådan. Combat roll! Combat roll! Okej, okay, nu ska vi se. Är han kvar där uppe, eller? Jag ställer bakom världens bästa träväg och hoppas på det bästa. Titta upp då! Kom till pappa! Kom till. Där är han. Mycket gör dina headshots? Innan jag har 16 000 ungefär med snipern. 16 000? Ja. Jag har bara automatvapen så man får inte lika mycket headshots. Ja, nej. Åh. Det var en bra taktik att jag tog all stryk och så fick du skjuta. Det verkar ju som en bättre idé än att jag tar all stryk, för det går ju uppenbart jäkligt hårt. Skoj då. Förlåt, jag sprang in och tog... Jag har eld på honom. Aj, det var en jättedålig cover. Yep. Surround down, kan han sparkade sönder min. Turrets också känslor! Det har gjort livet lättare för alla inblandade om han dog, utom honom möjligen. Men ja, övriga. Aj. Nu kommer det folk här ute med, jag orkar inte. Kan du inte bara dö så vi kan... Så, döda. Akta, döda Leffe bakom här nu. Ja, nu kommer ju... lila... huvudmänniskor. Okej, okay. En bara sprang rakt förbi oss och ställde sig där. Åh, det är en till utanför. Oh, vad ont gjorde. Oj, fel knep. Nej! Var blev jag skjuten ifrån? Nej, han står i dörröppningen. Vilken arsle. Kryp in i min aura. Jag kryper in. Nej, nej! Han dör. Goddammit. Dåligt. Reträtt. Reträtt. Okej, jag försöker hinna komma till dig. Göm dig. Alltså det där var ju lite elakt, för vi hade ju dödat alla som hörde till den här pointen. Så kommer det en massa nya och bara smyger in. Backstabbing på hög nivå. Går det bra? Jag lever än så länge. Jag var tvungen att restocka lite. Jag har ingen brådska. Ja. Ta din tid. Kila lite. Annars spelar det bra. Ja, nytvättat. Jag springer här ute, trodde jag, ja. Men du, Britt-Marie. Jag döpte mig till Britt-Marie. Du, vi har bråttom här. Förstår du inte det? Hon förstår inte det. Vi har någon form av Mexican standard här. Sitter på varsin låda. Jag kommer och tar dem i ryggen, tänkte jag. Jag ser dig komma och springa nu. Nu om de gör det. Ser en ikon. Hade varit mycket bättre om de inte gjorde det. Jag kastar en turret på honom, sen skjuter jag honom. Det är onödigt så här efter den. Jag har mina items här, det har jag. Kar. Jaha. Ja, hur mycket... Nej, Dark Zone Key behöver vi. Jag har ingen Dark Zone Key, har du det? Nej, fan heter man en Dark Zone Key då? Jag vet inte. Ankle grip. Finns det något annat roligt här? Det är en fiende till här, ser du? Ja. Oj, det är en boss. Oj, vad ont han gjorde! Aj. Det gjorde han. Jätteont verkligen. Jag vet inte riktigt hur det här kommer gå helt ärligt. Det finns en sån här rep vi kan fira ner oss här i desperation. Om det skulle behövas.
Ja, vi får se. Jag vill ju inte dö igen, det är jättejobbigt. Fuck. Nej, akta granat. Ut av ammo. Timing. Hej, hej. Nej, jag var ju i stocka förut, så att... Ah, dåligt ställe så. Nu dog min turret. Det var ju inte allt bra timing faktiskt. Vad heter det? 2 Division Tech. Vad är det nu? Också. Okej. Okay. Vill du öppna den? Jo, du öppnar den. Och... Ah, jag tänkte också ha grejer då. Ja. Jaha. Eller ja, jag fick... Det kanske han som har en nyckel. Darkseid-nyckel. Ja, verkligen. Jag vet inte hur det funkar på det här systemet. Ska sägas. Han har inte jättemycket lik kvar nu, så det går ju framåt. Nej, det här tar vi. Ska bara. Det är inte alls bra när han springer mot oss sådär. Framsteg upplåst, målsökare. Åh. Nej, det hade han inte. Han hade något annat. Nej, gud, nu är mitt inventory fullt. Det är dags som inventory. Mm. Mm-hmm. Får vi göra en... Fjärn extraction, helt enkelt. Det var ju massa kul. Eller okej, en shotgun. Men ändå. Man får keys och elitbossar. Jaha. Uh-huh. Vi missade en box att inte. Öppna på våningen nedanför sådana också. Oh. Vilken bra hjälp vi får av våra. Det här med chatt i framtiden alltså. Ja, det är nästan lite fusk. Vad är trappan egentligen? Har du hittat den här? Ja, jag hittade en annan trappa. Ja, det går lika bra. Jag kan ändå inte plocka upp något mer så att... Men en elitboss ska man ju hitta. Mm. Eller så skjuter vi bara lite spelare. Eller sen är det någon som har nyckeln. Här var en box. Eller en väska. Här är en box. Åh, handskar. Ooh. Som jag inte kan plocka upp. Goddammit. ACR. Jaha. Let's... restra. Ja, inga medkit kvar, men det går säkert bra. Ja, 3. Vilket är så bra att vi kan okay, dela med oss. Var det närmsta, eller hur? Var det närmsta extraction då? Ja, vet inte. Här. Fick du waypointen? Nej. Jag får inte din waypoint. Nej. Du, jag borde få dina, men det verkar jag inte få heller så. Nej. Jag är borta här. Man. Skit i dina waypoints. Och bara follow my lead. Jag tror det är den vid bensinmacken, är det inte det? Jo, oh, där. Eller? Ja. Dum. Här är bensinmacken. Okej. Okay. Ja, men om du skjuter lite på dem så går jag bara beställer den här. Och nog inga fiender nu i alla fall. Det står en sniper på taket, det var obehagligt, ser du? Mm, en lilla sniper, så det gör inte så ont. Spring då! Bara spring. Lilla. Dödar du den där som är nära där så fortsätter jag skjuta på snipern. Ah, bakifrån! Jesus, det var jag inte beredd på. Oh, vad dåligt. Ah, jag vill inte dö nu! Släpp låda! Låda! Kan du släppa en låda? Jag släppte lådan precis. Tack! Han, du blir restad av den också. Ja, jag blir restad av den. Om du inte springer! Åh, oh, okej! Okay. Fli! Ja, ah, det är jättemånga här, vet du det? Spring! Au! Nej! Jag har inga medkits. Jag kan inte använda medkits än för att den reloadar nu. Ah, jag är död. Är du död eller lever du?
Jag är död. Oh Jesus, det är jättemånga fiender här. Jag vet inte hur jag ska lösa det här. Oj, nu hoppar jag över av misstag. Jag kommer. Jag har gömt mina grejer i en buske i alla fall. Ja, det var ju bra. Jävlar, folk kom. Jag vet inte om jag kommer fram till den där helin på något rimligt sätt alltså. Nu då jag också. Damn it. Da-da-da. Ja, jag kommer dö. Tyvärr. Jo, jag vet att man kan plocka isär saker. Det var mest att de grejerna som låg där var ingen som jag tyckte att jag orkade. Jag kunde i och för sig kastat mina hiking pants till exempel. Eller simple slim jacket möjligen. Nej, det gick inte så bra. Jag tror jag väntar på dig. Du tror det? Eller vilken spawn point tog du? Tog jag fel. Varför får jag inte? Jag springer. Det är 100 meter. Jag kommer snart. Okej, ska vi försöka igen alltså? Ska vi rensa upp och sen försöker vi igen? Går det för dig då? Jag hittade lite folk. Jag tyckte inte det brukar vara så jättemånga när man kör extractions, men här var det ju... Oj, det var en fiende där. Jag bara sprang förbi honom. Det är jättemånga fiender där. Ja, jag håller mig sysselsatt. Jag bara sprang förbi alla och tänkte att... skulle... Ja, det gick jättedåligt verkligen. Jättedåligt gjorde det. Jag vet inte vad jag hade för plan. Fullständigt planlöst. Jesus Christ. Gud, så dumt. Nej, först planerade jag förbi en och sen då var det lite för sent att vända och sen så var det 200 till. Jättedåligt. Ja, de skjuter mig i röven. Okej. Nu blir det... nu blir det lugn och ro. Växtvis framryckning. Jag är nästan level 21. Du är precis utanför, eller? Ja. Så kommer vi fram så säkert någon snott bra saker. Jag ska inte få honom. Men det är lugnt. Har du... jag har ingen sån ikon längre. Drop items. Har du det? Nej. Är det så att om man dubbeldör att de försvinner kanske? Nej, det ska ligga kvar. Här är en massa folk. Tog vi en annan... Nej. Vi börjar med att döda de här helt enkelt. Ah. Det här, hur mycket folk helst? Ja, de bara kommer. Och den sista killen. Här kommer en en gul baseball-effe. Akta dig! Aj! Han är jätteotrevlig. Jag skjuter på honom. Det hjälpte inte mycket. Och direkt bara. Det var en golfklubba till mig. Ja. Och nej! Nej! Alltså, fan också. Vilket arsle. Vad tycker vi är roligast och tråkigast med Division? Roligast är när vi... jag vet inte vad vi gör. Tråkigast... Jag tycker att det blir repetitivt. Alltså, det är väl det tråkigaste. Ja. Alltså när det kommer våg 3 där, hostiles approaching. Man bara, nej. Är du helt säker? Det är faktiskt inte okej. Och det är samma fiender typ. Det kommer en elit i gruppen. Vilken överraskning. Man måste bara skjuta dem 3 mag i huvudet. Ja, precis. Istället för bara 2 mag som på de andra. Ja. Det... Nej, alltså uppdragsdesignen och fienderna är väl inga...
Nej, det är... Samtidigt är det svårt att... Så hur hade man annat... Så... Alltså, det är en namngiven 19 här. MMO-shooter annars? Ja, sant. Det blir ju så. Men de hade ju kunnat ha olika tröjor på de här baseballkillarna till exempel. Det hade varit trevligt till exempel. Ja, en liten random. Nu kommer han här igen med golfklubban. Focus fire! Åh ja. Yay. Asshat. Alltså, de skjuter på varandra här ute till höger nu. Då kan de ju fortsätta med, känner jag spontant. Ja. Och den här ikonen för tappade saker har försvunnit, så att någon har säkert tagit alla grejer. Ja. Jag vet inte om jag hade något kul. Ska vi döda gamla? Han dropkick bara drog, eller? Han är jättelångt bort. Vilken fegis. Ja. Ja, ah, det var Rikers mot Cleaners. Säg min fru godnatt. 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 Hon gör en virtuell kram. Men jag tittar på henne istället och håller på att dö här. Inte alls bra. Man måste välja i livet tydligen. Visar sig. Jag väljer att... jag väljer att inte dö. Dropkick ligger och... skjuter lite på håll så nu. Ja, han är feg alltså. Men vi skjuter han och de andra på varandra lite sådär också. Ja, men det är ju Rikers och Cleaners, det är ju olika actions. Ja, jo, men för oss är det positivt. Ja, ja. Så, nu dog, vad heter han? Leif. Länge lever Leif. Borta till höger där, är det Rikers där eller? Nej, det är Cleaners där. Ja, nu är det massa, nu är det fyra Rikers här och de kastar granater, obehagliga. Nej, jag brinner. Lugnt. Onödigt. Dog du? Nej. Ja, det var ännu mer onödigt. Så jag vill ha ihjäl dem här. More pressure. Det är bra loot där. Försökte skjuta honom genom en bilruta, men det gick inte. Nu sitter de och gömmer sig för sig istället. Sju? Ja, då sa det. Aha, han tappade sin mål och så. Börjar brinna. Han gjorde samma sak igen. Det är svårt. Det är inte lätt, det är svårt. Jag vill inte bakom trädet, din fegis. Det här var ju komplicerat. Ja, det är de här stina som blir lite väl, alltså. Visst, det skulle vara svårt, men då fan. Okej, okay, det var inte alls bra att gå så långt fram. Jag hade retreterat. Men, det var ju dumt. Bara en kvar nu. Envis. Han tyckte det var smart att springa tillsammans till hans polare blev död precis. Så. Yay! Give me my loot! 15 minuter källstrid liksom. Så här. Här ligger han lite draperad över soffan kan man säga. Oklart vad han gör med soffan. Ser nästig ut. Nej, det kommer fler.
You kidding me? Ah, en jävla granat. Var är de då? Där inne är de, ser du där, till höger. Jaha, där. Granat. De är över 21 också, de förra var 19 och 20 va? Hans lik är i vägen här. Kan du flytta på sig, eller? Ser inte vad jag gör. Shit, vad många av dem är. Oops. Come on, troll. Åh, granat. Kom och troll. Aj, aj. Hjälp. Ah! Kommer du hit? Ja, jag kommer. Ja, ah, nu kommer baseball. Ah! Baseball-nisse! Kom och troll! Jag kommer troll härifrån. Nej, han jagar mig. Nu är han död. Alltså, vad händer här? Vi kommer ingenstans. Jag kommer typ... jag kommer troll. Alltså, så här har det aldrig varit. Nej, inte för mig heller. Jag tycker att man får leta efter fiender ibland. Oj, nu dog jag precis bakom dig. Är det lugnt? Jag blir rädd av din grej. Ja, gör det. Jag har verkligen fastnat här. 10 meter innanför ingång. Ingången är ju precis här. Jättekonstigt. This is our turf. Ja, jo, men... alltså... Kan vi inte bara få gå coexist. Förbi? Coexist in peace. Hörru. Jag har typ slut på ammo. Kommer någonstans. Nu kommer jag nästan ny rank. Jag tror inte till att ens du får gå in eller stocka så länge vi är in combat, va? Åh, en lila. Det är trevligt. Det vill jag ha. Det betyder att jag inte ska dö. Amen. Seriöst, jag dog bakom dig. Ja, så. Tackar. Okej. Next means framflyttning. Vem flyttar då? Vem står still? Jag vet inte. Jag markerar... Lisse. Jag har inte ens några granater kvar i spelet. Spelet ljuger. Jag skjuter lite explosiva kulor i huvudet. Kulor i huvudet på honom. Explosiva tala kulor. Oh, jävlar, det händer grejer. Nej! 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 Du började brinna över den här lyckan. Det gjorde jag faktiskt. Har vi dödat alla nu, eller? Ja, jag tror det. Och ingen loot, eller? Jag fick inte en enda lootbit av de här läffarna. Jag fick. Nu har det börjat snöa också. Är det fler här? Skojar du med mig? Hem. Ska vi gå och hämta nytt ammo till dig, eller? Nej, jag har lite ammo. Eller ja, kanske. Ja, det är väl lika bra. Kommer bli respawna ut. Ja, det ligger jävlar, hemma här. Vad det snöar. Nej, jag har ammo till räcker. Och då så. Men vad fan... här ligger... här borta har grön loot. Oj. Och sån här... cleaners. Cleaners. Ska vi verkligen... Ska vi ta dem? Okej, vi tar dem. Då, 10 minuter till. Hur många? Level 19 är puny. Ja, det är lugnt. Om du sniper deras... Så. Oops. Någon som var... Lät väldigt guldrat. Någon klättrar ju runt där borta. Jag vet inte vad han får mig. Skiter han. Rank 15. Oops, jag kanske dör en civil igen nu. Så.
Vadå, har du 15 idag som rank? Det har varit mycket. Var det? Jag 14. Jag fick precis 14. Jaha, jag fick precis 15. Mm. Ah! Ah, det var, det var en player. Shit, någon kommer att smugga upp bakom mig. Någon hostile. Ups. De här är däremot hostile. Åh nej, det kommer Rikers från sidan. Jag drar. Jag backar lite. Jag vet hur det blir annars. Okej, okay, jag backar. Vi har provat där innan. Vi kan där. Vi teamar upp med den nissen kanske. Ja, han har kommit med sitt baseballträ igen. Han har likadan tröja på sig som förra gången. Det är att man kan backa ut. Det är någon bugg när man ska bjuda in folk bara så här spontant. Man kan inte backa ut från den menyn sen. Ah, vad bra. Ja, det kommer jättemycket folk. Ja, vi skulle bara döda några cleaners. Det gick bra. Ja. Var är det någon kvar? Nej, men... Are you kidding me? Ha, sköt han i huvudet med min... En till, va? Nej, nu är det nog lugnt. Nej, det är det inte. Ah, bakom oss! Jävlar. Jag drar. Jag har någon talent. Hoppar han ur igen? Det gjorde han. Han hatar oss. När jag skjuter ihjäl folk med mitt handgun, då får jag ammo. Åh, det är ju lovande. Så de ger sig inte! Var fan kommer de ifrån nu då? Jag har lyckats fylla min loot-grejen. Ja, nästan på väg till fullt tror jag. Den gamla loot. Ja. Hur gick det? Fick vi alla? Nej, en kvar. Okej. Okej, ska vi prova igen? En låda. Va? Vad var det i den då? Nu är mitt inventory fullt. Har jag några äckliga kläder eller något jag kan slänga? Ja, en bold leather jacket till exempel kan vi skicka åt helvete. Och allting som är 11-19. Nu är det folk här i korsningen. Nej, men snälla lilla, jag får inte ens... Har de ökat upp någonting eller? Jag vet inte vad som händer där. Så här mycket folk hade fan aldrig varit här inne innan. Nu står jag still som en idiot, förlåt streamen, jag läste i chatten. Du kollar på din fina bowlet jacket eller hur? Ja, jag gjorde det. Ska jag sätta en, var den närmsta extraction point då? Ja, bara det. Här. Så det gör jag. Den fick jag inte klicka på, ja nu fick jag. Okej, den är här och sen höger. Här, precis här är den. Det är den var vänster i och för sig. Jag menar höger sen, okej vi kör. Ja, här är vi igen nu. Ja, det gick jättebra där sist. Där ligger min loot som vi kan köra. Vi kan extrakta det på, vi kan hämta min gamla loot sen. Var är min gamla loot då? Här borta borde den vara. Jep, det är den faktiskt. Då kan vi köra två i rad då. Ja. Det kommer komma bakifrån, det gör det varje gång. Undrar om jag var lite för tidig med den där turret ännu. Det kan komma mest folk härifrån. De är här bakom men de bara går och chillar. Ja, men det har jag varit med om en gång också. Nej, han snog min loot. Gör han det?
att titta på den i alla fall. Han är level 22. Jag litar inte på honom. Nio off. Det är han som vi var polare med en kort stund förut. Ja. Innan vi blev blodsfiender igen. Det motsvarande. Jag ska på min röda jacka igen tror jag. Det var mycket finare den här skiten jag på mig nu. Din bold leather jacket. jag åt ju upp den eller vad man gör med. Jaha. Ja, det är hårt på livet i Manhattan. Var är mitt snöre? Här. Till pappa. Tackar. Snabbt bort och hämtar andra. Hinner man två gånger verkligen på en? Ja, jag vet inte. Det är 20 sekunder kvar. Men jag menar, får man sätta två på en? Eller? Ja, det fick jag faktiskt. Fick du det? Ja, ja, vad fan. Dumpade jag. Ser du att det ligger något? Ser du att det är en blå här? Har du också där borta? Ser du här borta? Har jag en blå? Jag har fullt igen, så jag kan inte ta den. Jaha, men nu står nu mitt extracted stash. Är 29 av 30 fullt, så jag kan inte skicka iväg några mer grejer nu. Det fanns en liten begränsning i alla fall. Jag kan ju fimpa mina tre, min till exempel Simple Slim Jacket. Slänger jag bort nu. Jag ska gå och se vad den där blå pelaren är för något. Jag har något blått loot här borta. Eller är det någon annan, tror du? Någon som dog här, oklart. Hur vet man det egentligen? Ja, är det flera grejer så borde det väl vara... Nej, jag tror inte det var det. Ja, då ska jag köra ut mitt en gång till då, lika bra nu ändå är här. Ja. Combat roll! Combat roll. You got a bird inbound on your position. Det är fiender där nere och fiender här och fiender där och... Jaha. Ja, står det och hänger lite. Ja men faktiskt min otroligt fula keps. Det är svårt att läsa chatten samtidigt som man... Ja, nu kommer de. Vilken sida? Jag vet inte om... Händer det någonting man säger, vänster eller höger? Nej. De kommer bakifrån också. De får en turret. Och leka med. Det gick ju bra. Ja. Det känns som att dina vapen är 300 gånger bättre än mina. Vad har du för TPS på din bästa? Just nu så har jag 13 682. Mm-hmm. Ja, det är bara 3000 mer än vad jag har. Neo Olof här igen. Neo Olof, han vill vara med. Ja. Eller så vet han bara att det kommer en massa fiender han kan panga på. Kom till pappa. Var det snöret? Här. Så det är. Så. Vad är det? Neon Olof alltså. Gamla räven. Mm-hmm. Det är bästa vänner, han och jag. Och så. Nu då? Ser ut egentligen. Var är vi? Vi är i lättaste zonen. Rimligt. Har du varit i det här safe roomet här? Är det ett safe room här? Ja, det är det. Vi kan gå dit och titta. Mm. Vad är klockan ens? 29. Det kommer fienden här nu förut, bakom oss. Ja, såklart. Ah. En sniper va? Kolla sig i rummet, nu är det dags att börja. Ja, du ska ju hemåt också. Ja, precis. Börja tidigt imorgon också. Obehaglig hela dagen. Jag ska nog
avrunda kvällen med lite Witcher kanske. Mm-hmm. Jocke hetsade mig. Så. Har du installerat alla mod att man måste... Nej, jag måste nu kanske göra det. Men min HTPC kanske imploderar och blir ett svart hål. Jag vet faktiskt inte hur det funkar riktigt. Det är många moddar. Man måste ha alla, har jag hört. Ja. Den här snipern var jobbig. Oh, nu kommer jag Dark Zone rank 15. Ja, jag är snart 16. Aha. Plackerar honom i ryggen här. Aha! Så. Han blev så överraskad så han dog sittandes. Släppte en blå loot till mig som jag inte kommer kunna få ut för jag orkar inte köra en extraction till. Kan jag hoppa ur det där save roomet här borta sen? Du. Har du varit i New York någon gång? Nej, jag har flygit över. Det är faktiskt väldigt likt, måste jag säga. De hoppat lite gator, men annars så. Mm. 14 threats. Jaha. Safe roomet vi pratar om. Jag hade typ 8 timmars transfer när jag skulle hem från San Francisco. Jag hade plan på att bara åka in och åka taxi några varv. Jag måste fastna på någon annan flyg. Jag liksom flög över och såg frihetsgudinnan och lite skit. Så ja, men nu har jag sett det här då. Jag skiter. Klart. Hej. Granater. Dubbelgranat. Jag vet inte vad jag lyckades plocka fram. Var det där i jobb men, eller sätt dig, sätt dig. Nej, han vägrar. Jag var där privat i maj förra året, tror jag. Mm-hmm. Akta granaten. Ja, ja. Nej, men det är slut va. Jag backar bakåt lite. Nej, det är, men det är verkligen det, ja, vissa delar. Jag har inte varit i hela New York förstås, men många delar av Manhattan, det känns bekant alltså, man känner igen. Ja, vissa byggnader och ställen och sådär. Hela Times Square är väldigt likt. Granat. Ovanligt. Combat roll. Båda. Du står en granat. Ja, men jag lyckas börja brinna i alla fall. Jävlar! Nu skjuter de på varandra igen, va? Cleaners och Rikers. Är slut på ammo nu? Ja. Ja, bra. Okej. Okay. Hur ser det ut? Hur många threats har vi kvar? Några stycken. Granat! Hör ni, kan inte ni skjuta lite på varandra? Nej, de var bara cleaners. Att vi spelar på en tid där det är många fler som spelar på något sätt. Ja, kan jag att den skalar upp på det viset. Mm. Samtidigt har vi bara mött en nisse. Det var två faktiskt, det var en till där också. Ja, Neo-Olof. Neo-Olof och någon mer. Sen spelar vi hemma. Nej men herregud. Där borta är safe roomet, okej. Okay. Nej, det är bara 8 stycken. Jesus. Vad för level då? 21. Leroy Jenkins! Lite så. Sju.
jättearga. Han är suppressed. Tänk om man kunde dö också och inte bara vara suppressed. Nu vill jag att du ska titta fram så jag kan skjuta på det. Nej! Ah. Nej, jag också! Kan du lägga en box? Nej. Ja, den hann sprängas. Ja, ja. Sånt livet. Ja. Nej, vi kommer inte till safe room. Uppenbart. Oh my god. Ska vi call it a day eller ska vi... Ja, jag tycker det. Ja, jag tror det. Det är ändå 65 som kollar, så att oj, hyfsat populärt är det nog. Ja, tack ja, som fan för att använda Kent-uttryck. Jag ska sticka tillbaka och reda ut lite saker i Base of Operations. Mm, jag ska göra det med. Jag har jättemycket sådana här Dark Zone-stuff nu. Vad är Base of Operations egentligen där borta? Ett bra drag i chatten alltså. Ja, det var lite snack där ändå. Ja, vad gjorde jag för något? Jo, jag teleportade. Och sen är det viktigt att vi måste gå igenom den här basen här också. Väldigt viktigt. Ja, ja precis. Tänk om du skulle springa. Mm, det är inte funkat. Snubbra på de här grejerna. Porrblåa belysningen och allting. Eller också. Mm. Porrblått. Addictive kill room. Extracted. Ja, vad vi här då? Roligt. Ja, var det faktiskt. Har du tänkt på när man user en laptop i Base of Operations så istället för att trycka på tangentbordet så trycker man på armen. Är det så? Det är tydligen, i framtiden. Ja. Oh. Mm. Ja, jag har liksom inte slutat titta på vad jag låser upp. Jag bara trycker på någonting. Fan vad ful min jacka alltså. Måste byta tillbaka till min... Vad var det på mig? Jo, jag måste byta tillbaka till min röda. Jag hade ingen annan, den var fin. Den var mycket hate bara. Varför är min gubbe helt svart? Jag kan inte se hur den, vilken som är vilken. Bara hiking-jacka kanske. Varför? Det är inget. En jättedålig feature. Nu är den röda igen. Bara. Kolla här, det är ju... Men gud, den där hatten. Det är oacceptabelt. Oh, jag har fått en ny. Ny hatt? Åh! Det är fin nu. Det ser ut som en norsk Division-agent. Nästan. Det är ju grymt det. Jag har ju sett luva med tofs. Det är ju hur bra som helst. Gå på tur! Ut på tur! Aldrig sur! Ja, reklam. Jag har massa nytt utrustning att gå igenom som jag inte riktigt orkar med just nu, tror jag. Nej, jag var där 29 stycken i stashen. Mm, massa vapen. Bara en ny pistol som jag kan använda. Men jag är nästan level 21 så att det kommer gå snabbt. Fixa det sen. Ja, det vill jag ha. Det är nog det, jag orkar inte riktigt för jag är snart level 21 och då får jag massa nya grejer jag kan använda. Så då blir det så här nu. You can't move item free up some space. Ja. Då kan vi byta direkt. Ja, det där var ju faktiskt bättre. Plockade inte jag upp något lila nyss? Jo, ja. Jo, det kommer du faktiskt. Va? Nej, det är den här Vendor. I ain't gonna be here forever. Jo, det. Nu ljuger du faktiskt. Jag säger så. Ja, precis. Fan, vilken snygg massa jag har. Det låter lite förnöjd egentligen. Det är bättre ljus alltså, titta på massa. Men gud, hon ser ut min...
Jag har jättemycket vapen. Mark for... Jag vill se mina moderna vinterskor också, men de är svåra att titta på. Mm, mycket nu. Mycket. Nej, men jag tänkte dölla streamen i alla fall. Ja. Tack att ni har tittat. Ja, hoppas ni inte har gråtit för mycket blod över våran tidvis bristande taktiska kapacitet. Nej. Vad menar du? Kan man inte combat-rolla in i en hot zone? Alltså, man kan combat-rolla in i alla former av zoner. Det är klart för sig. Tack och tack. Tack och tack och bock. Nu ska vi låta streamen rulla så vi inte avbryter innan vi har pratat klart. Because Twitch. Twitch. Jag har jättemycket vapen. Jag måste sälja den här.